Hej alla glada ekonomistudenter, vi håller just nu på med att arbeta med kapitel 9 som handlar om beräkna företagets resultat inom kalkylering. Och jag tänkte att vi här skulle göra uppgift 9.6. Ni gör i vanlig ordning så att ni läser uppgiften och sedan ska vi försöka lösa den. Uppgiften handlar om en snickare, Marco, och han undrar i A hur stora hans övriga kostnader är. Och ni vet sedan innan att företagets resultat kan man få fram genom att beräkna intäkter minus kostnader. Och om man bara flyttar om de här delarna i den här ekvationen, resultatet är lika med intäkter minus kostnader, så kommer man fram till att kostnaderna måste då också vara lika med intäkterna minus resultatet. I detta fallet så har vi fått reda på att kostnaderna består av två saker. Dels är det kostnader för material. Och dels är det övriga kostnader. Och de här två tillsammans blir ju Marcos totala kostnader. Det innebär att vi kan skriva om den här där vi sätter M för material och Ö för övriga kostnader istället för K. Och då ger detta material plus övriga kostnader är fortfarande lika med intäkter minus resultatet. Och då materialet har vi ju fått reda på vad det kostar. Vad vi inte har fått reda på är de övriga kostnaderna. Så det är det vi ska räkna ut. Då vill vi att övriga kostnaderna ska vara det vi ska ha reda på. Intäkterna minus resultatet och då minus även materialkostnaderna kommer att ge oss de övriga kostnaderna. Övriga kostnader. Intäkterna har vi fått reda på att de är 1.420.000 kronor. Från det ska vi dra bort vinsten som är på 360.000 kronor. Och så ska vi ju även ta bort materialkostnaderna på 510 000 kronor. Och då kommer vi få reda på att de övriga kostnaderna är 550 000 kronor. Och där har ni svaret på A-uppgiften. Om ni nu skulle vilja checka detta så kan ni ju sätta in de här uppgifterna som ni har fått i den här ursprungliga, det vill säga resultatet ska vara lika med intäkterna och kostnaderna och se om det stämmer. Då vet ni att ni har gjort rätt. I B-uppgiften så undrar de vilka typer av kostnader som kan ingå i hans övriga kostnader. Vad kan det innehålla för någonting? Och då Marco är snickare, inredare. Och den enda andra kostnadsposten han har i material. Så kan ju övriga kostnader bestå av precis allting annat som finns. Han kanske behöver en mobil. Han kanske behöver resa lite och ta sig dit där han ska vara. Behöver en dator och papper till den. Han kanske också har något litet kontor.
kanske ett kontor hemma, men han behöver ju ändå ha bord och stol på kontoret. Och så vidare. Här kan ni komma på hur många olika kostnader som helst.